allesammans och välkomna tillbaka till månadens Empties. Woo! Det här är alltså en serie där jag visar er allt smink och skönhet och hårvård och whatever det nu kan vara som har tagits ut på en månad. Och jag tyckte inte att det var så mycket, men jag tror ändå att vi får en ganska bra Empties. Det här är en av de serierna som ni tjatar om allra mest. När kommer Empties-arna? Och givetvis så ska jag visa er idag. Så, jag ska ställa den här någonstans framför mig. Jag glider fram lite. Och så kör vi igång. Det första som jag har tagit slut på är ett par fransar ifrån Depend. Det här är mina absoluta favoritfransar. Det är stylen Nova. Som är gudarnas gåva till mänskligheten. Det här är, alltså jag älskar dem så mycket. Jag kan inte förklara med ord. I love them, I love them, I love them. Jag har typ 10 par. Jag har alltid nått igång. Det här paret tillsammans med nästa par, för att jag hade lagt dem, för att jag ska visa en annan grej frans här. Jag hade lagt dem uppe på typ vid datorn typ, där jag tog av dem på en kväll liksom, eller på två kvällar i rad. Och sen så min hund puttade ner dem och så gick de lite åt helvete. Så att därför var de här slut. De var egentligen inte färdiga, men de har jag tagit slut på. Och det var också tyvärr ett par fransar från Your Lashes i stylen Aria som fick sätta livet till, och de hann jag bara använda en eller två gånger. So sad, men min hund är inte, alltså han tog inte sönder dem för att han ville ta sönder dem, utan han lekte, de åkte ner, han lekte med bollen, du vet, och krafts och sånt, så att det var inte så att han förstörde dem med flit, men I'm very sad. Så det var ett par fransar från Your Lashes också som jag tyckte jättemycket om. Så det kändes superkul. Vad har tagit slut med då? Standard grej som vi pratar om lite från och till i Empties är shampoo och balsam. Varför känns det som att jag pratade om det här förra månaden? Det gjorde jag inte, det kan jag inte ha gjort. Men jag har i alla fall tagit slut på ett shampoo och balsam ifrån The Body Shop. Och jag använder ju dem alltid, det här är faktiskt femte. Jag har använt dem här i alla fall snart ett år och mitt hår älskar dem. Jag har faktiskt bestämt mig för att testa någonting annat bara för att det är roligt. Jag älskar de här, kommer alltid gå tillbaka till de här. Har redan köpt, har redan lagt i duschen, har redan duschat två gånger med de nya. Älskar de här, de är dryga, de luktar helt fantastiskt gott, de är inte speciellt dyra. Den här storleken kostar 95 och den här kostar 125. Tror jag, 100, nej, någonstans där, men i alla fall sjukt sjukt bra grejer. Älskar så mycket. Men jag ska testa någonting nytt efter nästa omgång. Och det är bara för att det är något, ett märke som jag verkligen är jättesugen på. Älskar i alla fall dem, hur många gånger sa jag det. Sedan har jag tagit ut på en nattmask och det här är Mellow Moisture Mask ifrån Skin City. Om ni undrar vad jag tycker om den här så har jag en full video, tvådelad video, där jag pratar om all hudvård som Skin City släppte. Jag har använt den, jag gillar den, den luktar ingenting, det är inte en favorit, men jag gillar den, jag har använt upp den och det säger en del tycker jag med tanke på mängden hudvård som jag har och tycker om att testa, så tycker jag att det här är en av de bättre nattmaskerna som jag har gjort slut på senaste två åren kanske, men det är inte en superfavorit, men jag tycker om den. Jag har också gjort slut på ett par micellar pads ifrån Everyday Eye kollektionen ifrån Depend. De här däremot älskar jag. Jag har redan en ny förpackning igång. Det är alltså pre-soaked pads. Och anledningen till varför det är så nice, det är för att när jag har, till exempel som idag har jag en rand med glitter. Jag använder alltid en oljebaserad rengöring och shoppla runt. Men jag vill inte shoppla runt glittret över hela mitt ansikte. Så jag vill liksom ta bort glittret först och sen gå in med min oljebaserade. Och då gör jag det steget med en sån här variant. Och älskar. De här är svinbra verkligen. Alltså verkligen svinbra och kostar typ ingenting heller. Så riktigt riktigt nice. Vi har gått igenom en handtvål och det är ju inte så konstigt, nu i coronatider så tvättar vi händerna mer än någonsin. Vi har faktiskt tagit slut på en till sån här när som helst, men ja, det var typ två pumpar kvar i den, så jag lät den vara till nästa Empties. Men det här är ginger doften i alla fall ifrån The Body Shop. Det var en tillfällig kollektion och jag köpte de här nu när det var rea, så jag köpte dem för 35. Älskade, svinbra. Nu ska jag spara den här korken dock och stoppa på vanliga shower gels från Body Shop. Vi har så himla många tvålar som vi behöver gå igenom, så jag ska köra det nu. Men den här ginger var riktigt riktigt nice. Sedan har jag gjort slut på en baby wipes och det här använder jag för att ta bort swatches på händerna, ta bort smink under ögonen etc. Vanligtvis har jag sminkservetter, men jag går också igenom ganska många av de här. De är betydligt billigare typ om jag ska svepa bort runt händerna. Jag vet att man kan gå och tvätta händerna, det gör jag när jag inte filmar. Men när jag sitter och filmar så är det jobbigt att springa hela tiden till badrummet. Så då går jag igenom ganska många såna här.
Sedan har jag en stor skrubb ifrån The Body Shop. Och jag har ju jobbat på Body Shop, så jag har ju mycket Body Shop på lager här hemma liksom. Det här är The Body Shop Moringa Exfoliating Cream Body Scrub. Det här är inte en favorit åt mig, jag älskar ju Moringa doften, men skrubben är ingen favorit. Jag gillar mer sugar scrubbarna. Och det är Shea, som jag har en liten här också. En liten Shea, den här hade jag när vi var iväg på någonting. Vad var det någonstans vi var? Spelar ingen roll, den hade jag i alla fall med mig då. Och de här brukar jag vanligtvis skupa över ifrån andra liksom. Men den här är lite för snäll tycker jag, till kroppen vill jag ha lite ganska rivet. Och sugarskrubbarna är mango och chia ifrån Body Shop. Och chia är ju min favoritdoft, precis som jag pratade om på schampot och balsamet. Jag har gjort slut på en ansiktsrengöring ifrån Skintology. Och det här är The Basics Gentle Foaming Cleanser. Jag har faktiskt redan köpt en ny sådär. Förlåt, nu rapade jag en svingeluring. I'm so sorry. Jag drack lite cola innan det här. Det här är i alla fall The Basics Gentle Foaming Cleanser. Jättetrevlig skumrengöring från Skintology. Skintology är ju ett nytt svenskt märke som gör några utav marknadens ärligt talat bästa hudvårdsprodukter tycker jag. Älskar deras hyaluronic acid serum. Deras sheet masks är så bra. Jag har några stycken kvar, men de sparar jag alltid till ett speciellt tillfälle. Jag älskar när jag gör den, jag är övertygad om att många av er skulle tycka om den här också. Den är verkligen snäll liksom. Jag har gjort en sån här exfoliating foot mask. Ni vet, en sån här mask som man sätter och så väntar man en vecka. Och så ramlar huden av fötterna. Jag brukar göra det någon gång varje vår. Jag tycker det är roligt och jätteskönt. Och jättekul att pilla bort död hud på fötterna. Min syster kommer börja gråta om hon har med sig det, för hon är så äcklad utav fötter. Den här tycker jag är jättebra. Det här är från Pure & Care. Jag köpte den här på Normal eller Dollar Store. Eller, nej, Normal borde jag köpt den här på. Och funkar verkligen skitbra. Kostar typ 40 spänn. I really like them. De har precis ömsat klart nu faktiskt. Sedan är det lite vanligt skräp. Det kan vi lägga bort. Sedan har jag en hårmask ifrån märket Davines. Och det här är deras Purity Circle. Och wow, jag älskade den här från Davines. Den här har jag köpt själv, men vi fick några grejer ifrån Davines förra året på DC Expo. För då var de på plats och wow. Alltså, den här var så nice. Mitt hår kändes bra, min hårbotten kändes jättebra. Jag menar, alltså jag tyckte om den här på alla sätt och vis, verkligen så himla trevlig. Kommer definitivt att testa fler masker från Davines, måste jag säga. Jag har gjort slut på en rengöring från Dermalogica. Det här är deras pre-cleanse, som är en oljerengöring för att lösa upp sminket som ett första steg då. Och sen tvätta ansiktet till exempel. Jag har använt den här kombinationen väldigt mycket nu. Och det har funkat jättebra. Så jag tar den här, masserar upp allt smink. Och sedan tar jag oftast bort den med en typ en våt trasa typ eller en våt handduk. Och sedan tvättar jag ansiktet med den här. Så funkar svinbra. Älskar Dermalogica. Och det här är en av deras bästa produkter tycker jag. So damn good. Sedan har jag en Estée Lauder Advanced Night Repair Sheet Mask. Och den här fick jag i Estée Lauder boxen med Look Fantastic som jag öppnat här på min YouTube-kanal. Och jag har också spelat in när jag använder den här till en sån här liten Instagram story. Älskar den här. 100% skulle jag kunna tänka mig att köpa fler såna här. De är bara inte billiga, men fuck så jävla bra. Finns som sagt på Look Fantastic då. Jag har en vitamin C glow tonic från Rodial. Jag trodde att den här skulle påminna väldigt väldigt mycket om Pixies Glow Tonic. Det tycker jag inte att den gör. Jag tycker bra om den. Jag tycker dock att den är lite för parfymerad. Den luktar väldigt sött parfymerat. Och jag gillar Pixies bättre. Den här är nice. Men jag tycker att jag får mer lyster ifrån Pixies Glow Tonic än jag får ifrån den här från Rodial. Så att jag gillar den här. Men jag älskar den inte. Utan jag skulle kunna tänka mig att köpa om den hade varit lite billigare. Sen har jag tagit ut på nattmask till, det här är Reserols Overnight Moisture Mask. Och den här är, det här är också ett svenskt märke. Älskar Reserol, det här är på riktigt topp 2. Nej, topp 3 säger jag, för att, alltså vad sån. Topp 3 favoritmask för nätterna någonsin. Den här lämnar min hud återfuktad, plumpad, lugnad, den sjunker in snabbt samtidigt som den känns på huden så att den verkligen återfuktar en lång period. Den sitter fint, den går jättebra att ha runt läppar och såna här grejer där man vill ha extra fukt. Skitbra, jättedryg, älskar förpackningen. Ni vet att det är en pump och den är jättehärlig. Man får ut varenda liten droppe ur den här.
Jag älskar den här. Kommer definitivt att köpa typ på någon gång. Jag vet inte om ni ser här, men jag har ställt in en del masker i det här skåpet för att jag måste få bort dem någonstans. Vi bor inte så stort. Och jag har insett att jag har så mycket fuktmasker igång. Så jag försöker gå igenom dem lite nu, som Skin City och den här. Men den här är så jävla bra. Ville verkligen inte att den här skulle ta slut, men jag har haft den närmare året, inte riktigt året, men närmare året. Och det står 12 månader på den, så jag ville gå igenom den, älskar den i alla fall. Här ligger en av mina läpppennor. Den borde inte ligga där, det är Natural från Makeup Store, favorit. En liten duschtvål ifrån Aveda, tyckte var sådär. Men jag har gått igenom den när vi var iväg någonting också, när vi åkte någonstans, helt okej. Luktar dock inte så jättegott, men nice. Sedan har jag gjort slut på en MAC Fix Plus. Det här är en minivariant, det här är bara 30 ml. Superhärlig, älskar ju Fix Plus, kommer alltid ha hemma. Men den här storleken had to go. Sedan har jag gjort slut på en Clinique Moisture Surge 72 timmars återfuktande kräm. Och det här är ju, om ni har hängt med mig på kanalen, en av mina absoluta Holy Grail produkter. Jag köpte den här för ett tag sedan när den var på 50% på Kix. När de hade, om det var julkalender, det känns som att det är tidigare än dess. Jag tror inte att det är julkalender, jag tror att det är tidigare. Men jag älskar i alla fall den här, det här är en av mina absoluta favorit moisturizers. Jag har faktiskt köpt en sån här bara nu i dagarna, som jag har lagt i mitt makeup artist kit. För att det här är en moisturizer som jag tycker funkar på de allra flesta. Lämnar inte huden flottig eller fet, men återfuktar på djupet och håller huden smidig. Snyggt under smink, den pillar inte. Ja men, really really good moisturizer. Jag har tagit slut på en sminkprodukt och det är Glitter and Glow ifrån Stila. Och det här är ifrån Diamond Dust. Och den här tog slut när jag liveade häromdagen. Jag ska se om jag kan få ut lite. Om jag skrapar lite. Se om ni kan få se färgen. Men det är typ en duochrome glitter i, från blått till silver till grönt till... Ja, den här lila kanske, den är så jävla fin i alla fall. Skulle kunna tänka mig att köpa i full size, men jag har ganska många av de här, så att jag får se, men jag älskar i alla fall den här färgen. Så himla fin. Sedan har jag en conditioning treatment ifrån Philip Kingsley. Det här är en deep conditioning treatment elasticizer. Jag har den här i full size nu för att jag avgudade den här verkligen. Så himla bra. Och jag har använt den flera gånger nu på Instagram story och sådär, så att ni har fått se den lite mer. Men jag älskar verkligen den här. Lämnar mitt hud jättemjukt och återfuktat. Jag använder den faktiskt nu när jag duschade sist i förrgår. Super super återfuktande. Supersnällt. Lämnar hudet följsamt och lätt att styla. Älskade den och som sagt redan har redan en full size. Jag har två stycken ögonkrämer här i och det är Dermalogicas Eye Lift Stress och Versos Eye Cream. Jag gillade båda men jag älskade ingen. Så kan jag säga. Båda var bra, de satt fint under makeup, återfuktade men de gjorde inte speciellt mycket och ingen av de här är billiga. Så I'm not gonna buy them again, but I like them. Sedan har jag gjort slut på en till Foreo, faktiskt flera sådana här men jag har inte lagt dem här i. Det här är en Foreo Youth Junkie Mask som jag lägger här i min lilla Foreo grej. För det kommer, om det inte redan har kommit upp redan när den här videon kommer upp, det kommer en recension på Foreo UFO. Så jag kommer prata mer om det då. Och det sista som jag vill prata om i dagens empties är faktiskt den här. Det här är Indie Beauties Vegan Aluminum Free 24 Hour Fresh Deodorant. Avskydde den här, den är inte slut. Men jag gillade inte den här överhuvudtaget. Och det tycker jag är tråkigt för jag har verkligen tyckt om Indie Beautys produkt tidigare. Men det var i alla fall den här månadens empties. Jag hoppas att ni tyckte att det var en rolig en. Alla produkter är länkade nere i beskrivningen precis som vanligt. Om ni har några som helst frågor om någonting eller är sugna på att se fler empties, glöm inte bort att hänga kvar här på kanalen för att I will keep doing them om det är så att ni vill fortsätta att se dem. Ha en jättefin dag nu och sen syns vi igen i min nästa video.